När vi diskuterar arbetsmiljö så händer det allt som oftast att vi pratar om SAM och SAM-hjulet. SAM, det står ju för systematiskt arbetsmiljöarbete. Men vad är SAM-hjulet för något? Vi frågade två experter på området. SAM-hjulet handlar om att undersöka, riskbedöma, åtgärda och följa upp åtgärderna. Undersöka gör man bäst genom att ta frågan på arbetsplatsnivå. Fundera över vad är det som fungerar, vad är det som inte fungerar, vad behöver vi åtgärda då? Därefter riskbedömer man de här punkterna genom att titta på om det är allvarliga risker eller mindre allvarliga risker. Efter det går man vidare till åtgärdspunkten. Vad är det vi vill vidhålla som fungerar till exempel? Och vad är det som inte fungerar som vi behöver justera till? Efter det går man vidare till att följa upp de här åtgärderna. Blev de genomförda och hur blev de? Gav de den effekten som man hade tänkt sig? Eller behöver man justera till de åtgärderna? Det låter ju som ett bra system för att bedriva arbetsmiljöarbetet på. Men när man gjort allt det här, är man färdig då? Det systematiska arbetsmiljöarbetet ska ju pågå hela tiden. Det finns ingen början eller ett slut, utan det finns hela tiden möjlighet till att förbättra det arbetet. Och hur gör man då för att se till att arbetsmiljöarbetet hela tiden fortsätter så att det liksom inte stannar av? För att kunna jobba långsiktigt med sin arbetsmiljö så behöver vi säkerställa att det systematiska arbetsmiljöarbetet är integrerat i de ordinarie processer och rutiner som man har på arbetet. Det vill säga att i de forum där vi pratar verksamhetens mål och andra verksamhetsfrågor så behöver vi också diskutera hur vi har det med vår arbetsmiljö och andra arbetsmiljöaspekter. Okej, men det låter ju som att det här kräver att alla delar av organisationen bidrar till arbetet för att det ska fungera. Men på vilket sätt? Alla spelar en roll i arbetsmiljöarbetet. Högsta ledningen, den politiska ledningen, det är de som ska se till så att det finns förutsättningar för arbetsmiljöarbetet. Cheferna, de ska arbeta med det praktiska när det gäller arbetsmiljöarbetet. Och medarbetarna, de ska bidra med sin kunskap och erfarenhet. Som representant för medarbetarna finns även ett skyddsombud och till och med ett huvudskyddsombud på vissa ställen. Men om alla ska bidra så måste ju alla vilja vara med och påverka. Hur bör man se åt för att få med alla på tåget? Mina tips till dig som chef, det är att vara nyfiken, lyssna och uppmuntra medarbetarna att påtala om hur deras vardag ser ut. Mitt tips till dig som medarbetare är att det handlar om din arbetsmiljö. Bidra med din kunskap om det du ser i din vardag för att göra det bättre för alla.